utvisning. Det är Everberg som kommer få den. Ja. Ladu. Modo gjorde bara ett mål i powerplay i fjol på Rögle. Här kommer Olofsson för skottet och returen till Woods. Och det är 1-0 Modo. Södergran, Ranta. Och det där är bra spelat. Här kommer 2-0! Och det är ett alldeles underbart hockeymål. Ekestål Jonsson, Dickinson. Väntar, det är en tajt liten box. Åh, vad fint han spelar! Dickinson till Everberg. Ekestål Jonsson som är point på blå linje. Filip Johansson spelar underbart till Linus Sandin. Svit fortsätter. Woods, det var ett jätteläge till kontring. Bernhard håller i mål! Det är 3-2 för Modo. Det där är en bra passning till Anton Bengtsson och det är kvitterat. Det är Ferguson som gör 3-3. Dickinson, Sandin, Ekestål, Jonsson i mål!